Ska vi rigga upp här? Thank you.
det där var kul. Kul. Jag har ryggsäcken här och beger mig hemöver igen. Ja, det är
drygt de här handskarna när man blir svettig då. Då följer det här innan man mäter med. Så det är då. Om man redigerar ihop ett halvdant klipp när man åker med Pärlan. Han tippade i kul och jävlades lite. Så var det lite bändigt att köra runt och flytta stativ och det. Men det vart ju ett litet klipp i alla fall. Han är en bra skit i nu så jag väl spola av han igen här så. Så är det. Men det var roligt. Som fan att köra så där. Han går ju bra. Men han slår ju bött ibland. Fjädringen. Så det är ju lite tråkigt. Så det blir stumt. Dop låter. Typ något sånt. Så jag börjar på med det här blodbladet. Orkar inte göra så mycket med det. Men jag har väl svetsat igen lite grann. Jag har lite riktning kvar här. Sen ska jag försöka få tag på en starkare fjäder. Och sätta här emellan. Fan niger ner sig ganska lätt. När man kör på någonting. Antingen det eller man sätter dubbla. Sätter två småtting här så här nere också. Som är ganska grova. Två småtting. Jag har inte bestämt med honom. Jag hade med mig farsgubben. Och så han filmade lite när jag höll på med det här. Det var ju lite incident. Hammern gick sönder lite. Och en jävel som gick av helt. När jag höll på att knacka här. Ja, sånt som händer. Bästa moppen. Backspegeln vart lite skit innan han gick i backen. Skit. Det här tvättade av sen. Jag har inte orkat det än. Det blir nog bra. Så jag ska få redigera klart det här nu bara. Tack för att ni har kikat. Om ni vill... Det får ni nog göra ändå. Se en film när jag grejser med det jävla blåa här. Vare sig ni vill eller inte. Nej, det var ju fan jag tittade om ni tycker det är något intressant. Ha det bra i alla fall. Hej.